Ja, god dag på er allihopa. Hej på er. Du kanske nu undrar varför det har varit så tyst från min sida. Jo, det kan bero på att jag inte haft direkt någonting att prata om och då har jag inte gjort uppdateringar. Men jag vill bara välkomna er och säga hej till 2021. Och god fortsättning på er. Jag hoppas att julhelgen och nyårshelgen har varit bra för er. Alltså visst, man ska filma som så här som jag håller på med, men det är lite svårt att filma när man inte vet vart kameran sitter. Ett ögonblick bara. Vi gör så. Blir det bättre som så här tror jag? Ja, ni ser mig kanske. Men det är lite spännande att se när... Ja. Det blir säkert jättebra. Ja, vad var det jag skulle säga nu då? Jo, apropå det här som har hänt 2020. Jag hoppas inte det sker igen 2021. Nu har ju vaccinet kommit. Och ja, vi får väl se vad många det är som kommer tart och inte tart. Och jag tänker inte uttrycka mig mer om det, för då kan det ju hända att min kanal bara puff försvinner. Och jag vill inte att det ska hända. Jag hoppas att inte ni heller vill. Så ja. Vi ses i nästa video, så vi har det så bra så länge. Hej!